Välkomna tillbaka. Mitt namn är Rickard Engberg och jag är aktieanalytiker här på Erik Penser Bank med fokus på tech och mjukvara. Med mig har jag Daniel Wikberg, vd och grundare på Upsells, och Elin Lundström, CFO på Upsells. Se den ner. Tack så mycket. Daniel Wikberg heter jag. Agendan idag, jag kommer göra en kort företagspresentation. Prata lite om vår affärsmodell och också vår tillväxtstrategi. Och sen kommer Elin då prata lite om vår finansiella utveckling. Så en kort introduktion till Upsales som bolag. Så Upsales är ett software as a service-företag. Vi levererar en CRM-mjukvara, en mjukvara för säljorganisationer som används av drygt 1600 bolag i över 10 länder. Och det här bolaget har funnits sedan 2003. Listades på First North här för ganska exakt 2 år sedan. Och befinner oss just nu i en väldigt spännande, accelererande tillväxtfas. Så att om man tittar lite på vår affärsmodell, så vi säljer vår mjukvara som ett abonnemang. Så att våra kunder betalar en årsavgift som baseras på hur många personer som använder produkten. Och sen kan man även köpa till olika typer av tilläggstjänster som man också betalar en abonnemangsavgift för då. Och det som vi är väldigt stolta över, och det som gör Upsales till det fina bolaget som det är att vi har en väldigt hög andel återkommande intäkter, så att mer än 90% av vår omsättning kommer då från de här abonnemangsintäkterna. Så att det är en otroligt skalbar modell som vi nu håller på att växla upp då. Och som jag var inne på, bolaget har funnits sedan 2003, så vi har en lång historik av lönsam, självfinansierad, organisk tillväxt. Men sedan 2 år tillbaka så befinner vi oss i en accelererande fas, kan man säga, där vi satsar betydligt mer på tillväxt än vad vi har gjort tidigare. Och det är tre delar av vår strategi som vi jobbar med varje dag för att få en snabbare tillväxt. Det första är att vi investerar otroligt mycket i vår produkt för att bygga världens bästa mjukvara för säljorganisationer. Det andra är att vi väldigt offensivt skalar upp och växer vår säljorganisation, där vi rekryterar många människor varje kvartal för att växa den här organisationen, för att nå ut till fler nya kunder och för att stänga fler kontrakt varje kvartal. Och den tredje delen som är viktig för oss, men den är viktig för i princip alla SaaS-bolag, det är att arbeta fokuserat med customer success för att hålla churnen låg, se till att alla kunder är nöjda, stannar och framförallt växer. Så att jag tänkte djupdyka lite i det här. När vi tittar på produkten, så har vi en strategi att vi historiskt har vi även sålt konsulttjänster som många i bolag i branschen gör. Man säljer konsultuppdrag där man bygger kundanpassade lösningar. Det har vi också gjort historiskt, men de sista åren så har vi gått mer och mer mot att vi försöker bygga in en större flexibilitet i produkten för att kunna bli mer skalbara och leverera mycket snabbare till kunderna. Och de här lösningarna säljer vi då som en ARR-intäkt då, istället för en konsultintäkt. Så det är en otroligt viktig del. Och den feedbacken vi får från kunderna är att man vill ofta komma igång snabbt. Det är ett stort problem historiskt med den här typen av system, att de här projekten när man sätter igång kan tendera att dra ut på tiden. Så det är väldigt uppskattat att man kommer igång snabbt och får in all sin data och kan få nytta av tjänsten då. Om man tittar på sätt och vis det som är hjärtat i det som driver vår tillväxt, så är det ju vår säljorganisation. Och här anställer vi då mellan 5 och 10 nya personer i kvartalet. Och det som gör att vi har kunnat växa organiskt med lönsamhet och fortsätter att växa och accelerera tillväxten med lönsamhet, det är att vi har otroligt bra effektivitet i förhållandet investering i sälj- och marknadskostnader kontra hur mycket ny kundstock vi tar in. Så att vi har en väldigt snabb return on investment på de pengar vi stoppar in i sälj och marknad. Vilket gör då att vi behöver inte ligga ute i 1, 2, 3 år med en investering för att sen räkna hem den. Så det är en otroligt effektiv modell. Och om vi tittar på den tredje delen då, som handlar om customer success, så
då skulle jag säga att customer success är egentligen två delar. Den ena delen handlar om att göra kunderna nöjda, att se till att vi har en låg churn och att kunderna stannar kvar. Men en minst lika viktig del är att ta vara på den potentialen som finns att sälja mer till befintliga kunder. Så där tycker jag också vi är väldigt duktiga på att ha en tät dialog med kunderna för att få kunderna att successivt växa och öka värdet på sina kontrakt då. Och det man också kan säga som vi har sett en trend nu sista åren är att dels ser vi att vår churn går ner, vi ser att vår kundnöjdhet går upp, men även andra mer operationella KPI:er som Net Promoter Score och andra sätt man kan mäta liksom kundnöjdhet ser vi liksom en tydlig positiv trend. Så att vi tror att vi kan gå från en låg churn till en lägre churn över tid, vilket också kommer driva ännu mer tillväxt då. En annan viktig punkt på vår agenda just nu är vår internationella expansion. Upsales har kunder i över 10 länder, så att produkten har sedan länge bevisat sig på den internationella marknaden. Den finns på flera språk, den stöder flera valutor och datumformat och tidszoner och alla de där sakerna du behöver för att kunna gå internationellt då. Men nu sista 9 månaderna kan man säga så har vi haft ett lite mer tydligt fokus på den engelska marknaden. Där vi just nu dels investerar specifikt i produkten för integrationer och datatjänster som kunder i UK behöver. Men också att vi bygger ett sälj- och marknadsteam som bearbetar de här kunderna. Så att det här är någonting som det är ett tidigt skede, men vi stänger affärer varje kvartal. Så vi ser att det finns en traction och det finns en tydlig efterfrågan på den här marknaden. Så det är också någonting som är otroligt spännande. Och generellt kan man säga att även om bolaget har funnits väldigt länge och vi har ett bra track record och ja, bolaget växer, vi tjänar pengar och så vidare, så på många sätt så känns det som att vi är fortfarande i början av vår tillväxtresa. Det finns otroligt stor marknad att ta och vi det känns på många sätt som att vi bara skrapat på ytan. Så det är en väldigt spännande fas som Upsales befinner sig i just nu då. Då tänkte jag lämna över till Elin som ska dra lite kort kring en finansiell uppdatering. Varsågod. Tack. Så jag kommer dra lite kort kring siffrorna från vår senaste rapport, Q1. Vår annual recurring revenue, ARR, växte till 92,1 miljoner. Det är en tillväxt på 26,6% de senaste 12 månaderna. Under kvartalet så ökade ARR med 5,7 miljoner jämfört med 3 miljoner samma period föregående år. Och våra intäkter, nettoomsättning, uppgick till 21,8 miljoner. Och till höger så ser vi grafen över vår annual recurring revenue, vår ARR. När vi tittar på lönsamhet så hade vi en EBITDA på 6,5 miljoner som är 29,8% i EBITDA-marginal och ett resultat på 3,2 miljoner. Och en EBIT på 4,3 miljoner. Vi använder redovisningsregelverket K3, så vi skriver av goodwill rakt. Så vi har en goodwill-avskrivning på cirka 700 000 per kvartal. Och den kommer vara över efter Q2 i år. Kassaflödesmässigt så hade vi ett operativt kassaflöde på 16,4 miljoner jämfört med 11,9 miljoner samma period föregående år. Och ett kassaflöde på 14,1 miljoner. Och vi har en nettokassa på 49,5 miljoner. Så, tack. Ja, tack så mycket Elin. Och jag tänkte börja med lite frågor och sen så ser jag att jag kommit in några från webben också som jag tänkte köra. Och min första fråga är, ni har ju vuxit fantastiskt om man har sett den. Och varifrån kommer den här tillväxten? Är det från då att ni tar marknadsandel av försäljning ifrån internationella aktörer eller är det främst från bolag som tidigare inte använt sig av ett CRM-system eller använt sig av en perm eller ett Excel-ark? Jag skulle vilja säga att det är fortfarande till stor del det som man brukar kalla för en greenfield-marknad. Så att
det är många bolag, framförallt mindre och medelstora bolag, som inte har någon bra lösning. Sen så är det många bolag också som har köpt något system för några år sedan, kanske inte riktigt kommit igång med det, eller man har fått någon modul på köpet när man köpte sitt ekonomisystem, och så behöver man en bättre, mer liksom nischad lösning. Så att, jag skulle säga stor del är att vi tar helt nya kunder, men sen vi slänger ut konkurrenter också, det händer absolut. Okej, så det är en kombination av liksom, framförallt egenbyggda lösningar kan man säga, som ni möter, och då i vissa fall andra aktörer. Bra, yes. Och jag tänker då vi kan fortsätta med att ni håller på att utöka er säljkår. Är det framförallt fokus på nysälj, eller är det också även då man kallar key account managers för att öka befintlig intäkt på befintlig kund som ni rekryterar? Och hur ser mixen ut? Nej, men det är både också skulle jag säga. Vi anställer, tonvikten är på nysälj, men vi anställer nya personer till customer success teamet varje kvartal också. Sen så kan inte de riktigt växa i samma takt då, i och med att vi behöver så att säga ha portföljer som en täckning på kundstocken för alla som jobbar i det teamet då. Men nu fick vi en ganska stor ökning i antal kunder här nyligen när vi hade ett samarbete med Fortnox tidigare där vi sålde vi levererade en white-labelad lösning som fanns i deras mjukvara då. Och de här kunderna har ju gått över till att bli direktkunder till Upsell, så att det gjorde att vi hade några månader när vi ganska kraftigt kunde öka vårt customer success team då. Och varje ny person vi kan anställa är en person som bär en tillväxtbudget, en säljbudget. Så att det är så vi, så att säga, vi bygger tillväxten över tid. Okej, och det var faktiskt lite min fråga. Den frågan från webben som jag har sett som har kommit in var just gällande de här kunderna. Har ni ett dedikerat team som jobbar med just den här basen? För jag kan tänka mig att de här kunderna skiljer sig mot de gamla Upsell-kunderna. Kan du berätta lite om den mixen? Jo, men det är ett antal dedikerade personer som bara jobbar med de kunderna då. Och man kan säga att en del av de kunderna var väldigt små kunder, där vi kanske inte ser en enorm tillväxtpotential. Men en förvånande stor del skulle jag säga var liknande kunder som vi säljer till direktkunder då, till Upsell. Så att det finns en väldigt fin tillväxtpotential i den kundstocken. Och det har vi också sett nu, att vi lyckas liksom öka de kunderna och sälja tilläggstjänster. Och hur ser den liksom mixen ut om man tar på er tillväxt, om man tar helt nya kunder kontra växa på befintlig kund, och med tummen och pekfingret, hur ser den mixen ut? Det har väl varit ungefär 50-50 sista kvartalen. Nu har väl andelen som kommer från befintliga kunder har väl ökat något i och med att vi har fått en större kundbas att jobba på. Men hyfsat jämnt skulle jag säga, fördelat då på nya och befintliga kunder. Okej, och om man tänker kundbeteendet, hur har man märkt av hur det har varit nu under första året kontra framförallt förra året, men allmänt, är det avvaktande, är det mycket investeringar som görs nu, hur känner ni liksom att ni blir bemötta när ni pitchar på kunder? Alltså vi hade ju inte någon så här jättestor negativ påverkan av covid skulle jag säga, utan det var väl ett par månader där under förra våren som kanske ett par större kunder hade i vissa branscher då lite problem som kanske behövde dra ner i volymen på sina kontrakt då. Men på nykundssidan så jag skulle säga att det har varit ganska business as usual. Det var en, två månader när det var lite tuffare, men det har varit bra fart i marknaden tycker jag. Okej, bra. Och så får vi prata lite geografisk expansion. Du nämnde här att ni har börjat titta på den brittiska marknaden och slår in där. Mm. Vi har tidigare pratat om den tyska marknaden. Mm. Hur skulle du säga att de här skiljer sig från Sverige? Dels är då användandet av er typ av produkt och hur kanske säljprocessen skiljer sig? Ja, jag skulle väl säga att tittar man på England till exempel så små och medelstora bolag ligger ganska långt efter om man jämför med Sverige. Man är inte riktigt lika digitalt utvecklad där som man är i Sverige då, så att på många sätt är det kanske mindre konkurrens där än vad det är på den svenska marknaden då. Så att det, ja, jag tycker det är en otroligt spännande marknad. Många som jag pratat med har haft bilden av att konkurrensen är otroligt mycket större i UK, för att det är den marknaden amerikanerna går till när de ska till Europa. Det tror jag stämmer på enterprise-sidan, på de allra största affärerna. Där tror jag konkurrensen är mördande. Men när det gäller bolag upp till ett par hundra anställda så vår erfarenhet så här långt har varit att det snarare varit tvärtom då.
Och vad har det varit ni har mött där? Är det framförallt, som du säger, där i Sverige inhemskt byggd och egenutvecklade lösningar, eller finns det någon lokal champion där som liksom är med på upphandlingarna? Nej, jag skulle säga att det är nog en liksom mer fragmenterad marknad än den svenska, så att det är väldigt mycket papper och penna och Excel-filer och ja, ingen lösning alls generellt sett. Sen självklart finns alla de stora internationella konkurrenterna, och vi stöter ju på dem också, men det är vanligare där att man inte har någonting. Man kör sin Outlook-kalender eller någonting sånt då. Okej, bra. Och avslutningsvis tänkte jag ställa några frågor just omkring komponenterna på RR-tillväxten och hur de ser ut. Du säger det, som sagt, ni har en axlerad säljkåren. Ungefär hur lång tid tar det för en säljare att komma in till att, i princip, kallar det hemskt så att säga, men återbetald? Mm. Och var intäktskrona, hur mycket kostar den? Är den tillbakabetald? Ungefär, med tummen och pekfingret. Ja, nej, men vi har en väldigt kort cykel där, så att när vi rekryterar till säljteamet så är det en fråga om 2-3 månader innan man börjar leverera, så att säga. Och 3-4 månader innan man då är fullt levererande. Så att det är korta cykler, vilket gör då att vi får ju inte det här behovet av enorma investeringsbelopp då för att växa bolaget, utan vi kan göra det mycket på egen kassa då, så att säga. Och är det då liksom, har ni någon, om man tänker då i antalet säljare, vad är det att, hur syns ni tillväxten där framöver? Liksom, är det mellan 5-10 per kvartal kommande år, det du tror, eller tror du kan accelerera ytterligare? Nej, men vi tror väl att på sikt kan vi nog accelerera ytterligare, och sen är det ju hela tiden när vi anställer liksom människor i det här tempot, så är det ju inte hitraten. Anställer vi 10 säljare så har vi inte 10 fullt levererande säljare 3 månader senare, utan det finns ju en viss drop-off där, så att säga. Så att det är också någonting som vi jobbar med att trimma in och förbättra och effektivisera innan vi liksom tar nästa steg och har ett ännu högre tempo då. Så att, men jag tycker att det är en fungerande modell, och den är väldigt effektiv. Okej, bra. Och min sista fråga är lite, om man pratar kring produktutvecklingen. För det är en väldigt viktig del att växa i, att öka intjäningen på befintlig kund. Och du har ju sagt tidigare att det är volymet i en aspekt, man ökar antalet användare. Mm. Men vad är det liksom för features ni kan erbjuda för att öka ytterligare mer? Och hur ser ni till att försöka ligga i framkant här i utveckling? Man kan säga att i grunden så, den licensen man betalar, då får man ett komplett CRM-system då. Sen har vi en populär tilläggstjänst som är inom marketing, som många kunder köper för att kunna skapa digitala kampanjer, upsales. Vi har ett analysverktyg som man kan köpa till. Det finns, man får lite basic-rapporter med i grundpaketet, och sen kan man köpa mer avancerad rapportfunktion då. Sen så satsar vi väldigt mycket på data och liksom mer AI-inriktade tjänster då, där vi till exempel hjälper kunder att hitta nya potentiella leads som inte ens finns i deras egen databas, utan där använder vi andra källor då för att hitta nya kunder som man också då kan köpa som en tilläggstjänst. Okej, och hur känner ni att uptake har varit hittills? Väldigt god, tycker jag. Just databiten har vi satsat mycket på sistone. Och där har vi även en väldigt bra tjänst för UK-marknaden. Och det är väldigt uppskattat av kunderna att kunna ha data tillgängligt direkt i systemet. För det är oftast en vanlig liksom tröskel eller hinder när man inför system. Att man har inte någon bra data, och det är väldigt jobbigt att få in den här datan. Så att det är väldigt uppskattat av kunderna. Okej, så man vill ha en bekväm data-dashboard helt enkelt. Det kan ni hjälpa till med. Exakt. Bra, Daniel och Elin. Tack för att ni tog er tid för att komma till Lekpans Bank. Tack så mycket. Tack alla för att ni tog er tid att lyssna. Tack.